Hej och välkommen till Kaffe, skog och sex, serien där vi pratar om sex ur ett västerbottniskt perspektiv. Linda heter jag och jag är en del av Nordic Sex Crafts. Det vi ska prata om idag är smussel. Och smussel har flera användningsområden. Bland annat så kan det vara för att det ska kännas skönt när man har sex. Det kan bli lättare att trä på en kondom. Och det är som ett absolut måste om man ska ha analsex. För anal har ju som inget eget smussel, utan det måste man tillföra själv. Man kan även använda det vid massage. Det kan ha massa spännande funktioner som att det kan vara lite lusthöjande, det kan pirra, det kan vara lite kallt eller varmt. Och det kan ge mer intensitet till det sex du har med antingen med dig själv eller en eller flera partners. Det finns huvudsakligen 3 olika typer av smussel. Vattenbaserat, silikonbaserat och oljebaserat. Och då jag säger oljebaserat, då förstår jag att jag tänker på det här. Och jag förstår precis hur det är jag tänker. Duger åt traktorn, ja då duger åt mig. Men för att den här videon ska ändå vara informativ och vi ändå ska informera om saker som är bra att stoppa i kroppen, så tänker jag att vi väntar med den typen av smussel och att det kanske får hålla sig till traktorn och inte in i kroppen. Så att vi lämnar det och så går vi in på det som faktiskt är gjort för att man ska ha i sig. Och vi börjar med vattenbaserat smussel. Fördelarna med vattenbaserat smussel är att ha ett väldigt naturligt och bra glid och ge en bra återfuktning till slemhinnorna. Det funkar även bra ihop med kondomer och alla typer av sexleksaker. Har man ju tänkt på det som kanske är en liten nackdel med det är att ha en ganska kort varighet och därför så behöver man ganska stor mängd. Så om man inte har hittat ett riktigt bra vattenbaserat glidmedel så kan det vara dyrt för att man behöver så himla mycket. Men frukta icke, för i nästa avsnitt så kommer jag visa hur man gör eget vattenbaserat glidmedel så att man inte behöver handla. Sen har vi silikonbaserat smussel. Och fördelarna där är att man behöver mindre mängd än vad man behöver till exempel vattenbaserat. Jag har ett väldigt skyddande glid och gör att det känns mindre och det har en ganska skön och silkeslen känsla. Det fungerar bra ihop med kondom utav latex och plast, men man ger tänk på, och det som väl kanske är främsta nackdelen, är att det inte går ihop med sexleksaker och kondomer utav silikon eller cyberskin. Regeln där är att lika lös lika. Så att den kan förstöras helt enkelt. Men silikonbaserat smussel är dock det som man främst rekommenderar vid alla typer av anala behag, eftersom analen inte tillverkar något eget smussel. Och sist men inte minst då har vi då oljebaserat. Och kom ihåg, nu pratar vi inte om oljan till traktorn utan vi pratar om oljebaserat glidmedel som man antingen köper på affären som är specifikt för sex eller kanske typ kokosolja som du har i köket. Och det som är det bästa med oljebaserat glidmedel är att ha ett väldigt skyddande glid. Att det har ett bra glid, men framförallt att det är återfuktande och vårdande för slemhinnorna. Så att man är som lite snäll med kroppen. Men det som är då nackdelen med det är att man inte får använda det ihop med kondomer, för de kan lösas upp och gå sönder. Och samma sak med nästan alla typer av sexleksaker förutom glas och metall. Att de kan gå sönder om man använder oljebaserat smussel. Det var som allt för mig den här gången. Om jag tyckte att det här var intressant, roligt, informativt, lite skumt eller vad som helst, så får gärna tryck på gilla-knappen här nere. Följ oss här på YouTube eller på Instagram, Nordic Sex Craft, för att se mer om vad vi hittar på. Tills nästa gång, ha det!